Yes, då är jag tillbaka strax innan jag går till jobbet. Så det här kommer bli ett mindre gameplay än... Ah! Än vad det har varit tidigare. Helt enkelt. Kortare gameplay menar jag. Förlåt. Hur många yxor ska den här ta i huvudet? Om det är möjligt att få extra liv. Okej, jag tar det. Nu gör vi så här. Nu jävlar flyger vi förbi den där jäveln. Okej. Oh, jag var bara step into it. Jag tror att det är Draculas fight här. Draculas sons fight. Damn. En Belmont. Så! Ta livet av dig. Fucking hell. Vad gör jag? Jag kan inte hoppa upp där, jag kan aldrig lära mig det. Jag tar livet av mig nu. Så att jag får börja om här. Jag vill spara mina liv till den fighten. Så. Då continue. Okej, vi börjar här då. Måste jag ha koll på klockan här så att jag inte missar jobbet. Det vore ju hemskt. Jag ska bara kolla klockan så att jag har koll på hur långt jag ska köra. 12 minuter till. Okej. Okej. Ah.
Wow! Man kom igen, fokus. Så jag måste sluta dricka kaffe när jag spelar. Det är lättare sagt än gjort. Damn. Hörde ni min gasp där och jag blev livrädd. Okay, Belmont, show your skills. Som jag brukar säga. Passa på att säga att anledningen till att det inte är mer energi i mina gameplays är att jag gör det här för min egen skull och för den blogg jag driver. Så det här är inte typ så här att jag försöker vara en YouTube gamer eller Let's Play snubbe. Jag konkurrerar inte med de som är duktiga på att lägga upp videos liksom, utan om du funderar över det. Jag har fått kommentarer på det. Eller jag har fått en kommentar på det och den stör mig på grund av att jag inte har den. Nej, men den stör mig fortfarande för att om det är det du är ute efter så har du missuppfattat hela grejen med. Fan, den här kan jag flyga förbi egentligen. Fan vad jag inte tänker. Nej, vad gör jag? Fuck, jag kommer få en smäll i röven nu. Hoppa, hoppa, hoppa. Kanske ska jag försöka ta mig fram med den här snubben. Ändå. Fan! Så jävla... tanklöst av mig. Nintendo-ilska som kommer där. När jag var barn så vet jag sönder kontrollen, nu fattar jag varför. Nu fattar jag varför! Vad fan var det? Thank you.
kan jag inte. Ja, jag kanske måste ha hjärtan till det. Byta till. Eller för att flyga. Trappan. Här, jag har alltid noll snubbar kvar här alltså. Måste komma på ett bättre. There's gotta be a better way! Fan! Floating fucking head. Helvete! Ah, ja, nu vet jag att jag ska ta honom med Draklas son. Vet du vad, jag tror att jag tar och kollar password. Och ja, ah, jag fixar det. Hur som helst. Jag får helt enkelt ta och avbryta det, för jag måste gå till jobbet. Men tack för att du tittar.